Då börjar vi veckans stormöte. Börjar jag själv. Jag skulle vilja ge min Afrodite till Marcus. För han är en väldigt fin och rolig människa. Han är otroligt omtänksam och mycket känslig. Han är mycket smartare än vad han ger sken av. Och jag tror att i honom har jag en vän för livet. Tack. Och jag vill ge min Theobald. Nej, vill jag inte alls. Jag vill ge min Afrodite till Bea. Som jag tycker har jobbat på och sökt jobb så in i helsike. Och när hon väl får ett jobb där och skulle kunna jobba en 12-13 timmar om dagen. Så kan hon tyvärr inte behålla det på grund av att vi har möten och grejer. Så då vill jag uppmuntra dig med en Afrodite. Tack Magnus. Och jag vill ge min Afrodite till Marcus. För att han var så otroligt duktig på att jobba. När vi gjorde vårt Athena-uppdrag. Och så sa att du har blivit jättebra när du har omvänt dig. Tack. Jag trodde inte att den här dagen skulle komma. Men jag vill ge min Afrodite till Marcus. För att jag uppskattar människor som kan be om ursäkt och be om förlåtelse fast det är jobbigt. Okej, tack. Jag vill tilldela min Afrodite till Magnus. För jag tycker att du krökar stenhårt när du är på krogen. Jävla Jag vill tilldela min Afrodite till Marcus utav samma anledning som alla andra. Jag tycker du har tagit dig i kragen jävligt bra. Jag tycker du har visat väldigt mycket positiva sidor. Tack. Tack. Jag vill också ge min Afrodite till dig, Marcus. För jag tycker att du har visat vem du verkligen är nu. Att du verkligen är en mysig, trevlig kille. Så du förtjänar den verkligen. Tack. Och jag vill ge min Afrodite till Jeremy. För jag tycker att han är rolig och trevlig. Och ja, fast jag är lite kvinnlig av det. Så du får min Afrodite. Den är härlig. Marcus, jag tror aldrig att de skulle komma med du Afrodite, så du får... Vad god. Jag trodde heller aldrig att den skulle komma. Oh, jag bara skakar. Gud, alltså. Det vanligaste fordonet på Mykonos är skoten. En sådan ska du få använda en hel dag att upptäcka ömmen, bada och sola lite och inte minst äta en god lunch. Fundera på vem du vill skaffa dig med. Då funderar jag. Vem vill jag ha med mig? Jag tar med mig Key. Jag tänkte för att jag uppskattar människor som Marcus har bett om förlåtelse. Och det var väldigt svårt för honom. Och det är väldigt starkt att man kan erkänna det. Och framförallt att be om förlåtelse. Jäkligt kämpigt att vara trevlig och snäll mot alla. Jag blev faktiskt jäkligt rörd när jag hörde alla schyssta grejer om mig. Vad alla sa om mig. Så det kändes ashäftigt. Ja, vad ska du göra? Afrodite. Jag bestämde. Jag vill åka vattenskot. Det kan man i alla fall köra tills man burpar. Nej, det gör jag inte.
Jag jag bara gjorde så här med ratten. Jo, jo, jo. Och till slutet så kom det en sån jävla våg som bara... Bow! Vadå, den rullar inte runt eller? Nej, nej, den stack iväg dit och jag 10 meter bak. Jeremy har retat upp en jäkla massa i gruppen nu den här veckan som har gått. Så att det var väntat att han skulle bli till. Jag vill inte ge Jeremy någon för att jag tycker han är så jävla schysst. Jag har ingen anledning att ge honom någon. Fy fan alltså. Det var kul som satan. Jag vill gärna tro att Marcus kommer att hålla sig ordentligt, i alla fall. Jag har inte riktigt räknat med att den skulle komma den här dagen, men det gjorde den. Nej, men det är ju klart att det är seriöst att jag har dragit ner lite. Men jag är fortfarande utomlands så jag tänker inte hålla mig lugn länge till. Lugn, det kan jag vara när jag kommer hem sen.